cool. Jättecool. Åh, oh, vad varmt. Var det varmt? Åh. Hej. Nu är vi i Spanien. Ja. Ja. Vi har varit här några dagar. Mm. Det är inte första dagen. Nej. Nej. Vi har landat lite. Vi har solat och badat. Men nu är vi... Och ätit glass. Och ätit en massa glass. Absolut. Ja. Men nu är vi på en utflykt. Mm. Mm. Här i Torrevieja. Ja. Och vad är det för utflykt vi är på då? En strand. En strand? Ja, vi får se om det är en strand. Vi är vid en rosa sjö. Hoppas vi i alla fall. Vi hoppas att den är rosa. De har sagt att den ska vara det. Som är väldigt salt. Det är någon slags saltsjö. Så vi får se. Jag tror att man kommer kunna flyta. Mm. Kanske. Ska vi gå och se? Ja. Mm. Ja. Kolla, det står att man inte får bada. Nej, vi gör det i alla fall. Ja. Oj, jag har lagt en filt. Jag har lagt en filt, ja. Går det bra? Mm. Wow! Den är faktiskt rosa. Ja. Kolla, den är rosa. Och det är skum! Mamma! Supercool! Jättecool! Vad sa du, Cleo? Uppe på de där. Vi brukar inte vara vatten på uppe på de. Oj, där är en bäck. Ja, den där såg inte så nice ut. Men det ska du byta om då? Här får jag vara. Vad varmt! Var det varmt? Var då, hur varmt då? Jättevarmt. Oj, vad varmt det var. Om du har något litet småsår, Cleo, då kanske det gör, kanske det svider lite. Det måste ju vara 45. Ja, men det är jättevarmt. Svider det på dina sår? Svider det på rumpan också? Det här var inte Wendys grej. Nej. Vad är det du tycker är jobbigt, Wendy? Det är varmt och det är sanden är varm. Alltså förstå, kolla vad häftigt det är. Man ska tydligen smeta in sig med den här leran som är på botten också. Varför då? Det ska tydligen vara bra. För huden. Det kom på ett sätt. Mm. Jag vet inte om det är mineraler som gör att det blir rosa. Nej, jag läste att det är någon slags bakterie. Okej. Okay. Det kanske är för sig. Vart svider det då? I rumpan? På rumpan. På rumpan. Tycker du den är fin? Eller hatar du allt med den rosa sjön? Vill du tillbaka till poolen? Är det? Mm. Nu kör vi. Vi ska ta, vi har vatten i bilen som vi ska skölja av oss med. Nej! Ja, men inget saltvatten. Vanligt vatten som vi ska skölja av oss med. Nej, men gör det så ont?
vi går tillbaka. Vad tyckte du, Wendy? Va? Vad tyckte du om Rosa sjön? Inte bra. Var den inget bra? Vad då? Var den varm. Var den varm och salt? Det sved överallt. Men den var ganska fin i alla fall. Den var rosa. Men den var varm. Den var varm. Super varm. Ska vi åka hem till poolen istället då? Mm-mm. Är det bättre? Mm-mm. Då gör vi det. Lite bättre än saltpoolen, va? Eller saltsjön. Mm. Ja. Här svider inte på kroppen. Nej. Det var lite bättre. Men den var fin att titta på. Ja. Vi kanske inte åker dit igen. Nej, nu har vi sett den. Ja. Lämna gärna en tumme upp. Tack för att ni har kollat på vår video. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.